Matchens lirare har utsett i båda lagen och de får pris. När du gjorde målet, hur var detta? Du kom från inget här? Nej, jag bara tänkte nu går jag på det. Nu ska vi vinna. Hade du koll på Gitex, Lidköping Gitex? Ja, det hade jag. Ja, vi stod länge 0-1. Är du medlem med Lidköping Gitex? Ja. Och sen blir det 2-2 slutade. Ja, precis. Och då blir det ju övervägande. Liksom, vi kan ju inte gå på ett lika räcka på. Men vi trodde på det här hela vägen, att vi skulle gå på vårat spel och sådär. Och sen så får vi reda då på att de gör 2-1. Och då gör ju vi 1-0. Och sen så gör vi 2-0 då. Och då gör de 2-1 Lidköping, och sen blir det 2-2 då. Så att det är skönt att få avgöra själva och inte förlita sig på någon annans poäng. Och det är nummer 15 i Kungsbacka DF, Lina Ryan. Johanna, vad säger man just nu då? Ja, just nu är det svårt att prata. Ja, det är mycket känslor och vi har varit pressade ända sedan sommaren i stort sett när vi gjorde en sån vår. Men tjejerna har slitit på och gjort det så jävla bra under hela uppehållet och sen vi startade. Så har det varit en helt annan mentalitet. Så att jag är fruktansvärt stolt över att de klarar den här jävla pressen. Och det, just att få se den utvecklingen som de gör också genom hela året, det är helt fantastiskt. Det hade varit en skillnad om man hade börjat och sen så sänkt sig genom hela säsongen. Men nu är vi bara på uppåtgående hela tiden och det bär frukt i nästa år. Och, ja, nej, det kan bara sluta jävligt bra. Johanna, nästa år, vad händer? Ja, nästa år. Ser fram emot nästa år. Ja, 2+1. Så att, ja, nu, det är skönt att få ta haft dem här ett år och fått jobba med dem. Och nu kan det bara... Ja, det ska bli härligt att få utveckla dem ännu mer. Ska vi fira? Ja, nu ska vi iväg och så äta lite pizza och njuta av den här vinsten. Sen så nästa vecka så blir det en rejäl fest. Tack så mycket.